Robin Sundqvist. Ja, jag har precis börjat så jag har ingen klubb än, men Hällefors blir det väl. Ja, jag tror jag inte spelar så många banor, men Vika tycker jag var rolig. Ja, varför det? Ja, det vet jag inte. Jag tyckte bara var roliga hål. Tyckte jag. A2. En putter. Den, ja, den går som jag vill liksom. Ja, när man får trycka på en drive. Fast det syns inte heller. Det var jävla skit idag alltså. Fy fan. Ja, den är rolig. Den är bra den här banan. Bäst i Värmland som man sa innan. Ja. Här. Oj. Nej, jag får passa. Nu kommer jag inte på någon hår.